Hello, det är jag. Kan du komma till vardagsrummet nu på en gång? Tack. Amanda, varför ringer du mig när jag är i rummet intill? Välkommen till husmöte hos Emma och Amanda. Vad kul att så många kunde komma. Ja, men nu, idag har vi några punkter att ta upp på det här mötet. Så det är väl bäst att vi bara sätter igång. Så här är det, Emma. Att jag har fått in ett anonymt tips. Vadå anonymt? Det är bara du och jag som bor här. Försöker du få mig att avslöja vilket det anonyma vittnet är? Men jag vet ju att det är du. Nej, det är inte jag. Det är någon helt annan. Vi går vidare. Igår kväll alltså, varför gör vi ens det här, Emma? Det är viktigt med husmöten, Emma. Men kan du inte bara säga till mig vad jag gjort för fel istället? Men det är ju precis det jag försöker göra. Men du behöver ju Emma. Inte kan du bara låta mig prata klart? Mm. Absolut. Tack. Då fortsätter vi. Mm. Igår kväll så kom det alltså in ett anonymt vittne som såg din mattallrik stå odiskad i 3 timmar. Inte 2 timmar. Inte 1 timme. Utan 3 timmar. Vad har du att säga till ditt försvar? Sorry. Förlåt, är det någon form av engelska du pratar nu, eller? Ja. Mm. Skulle du kunna översätta det så att man förstår. Förlåt. Nej, du behöver inte be om ursäkt. Jag vill bara veta så att alla här i rummet förstår. Nej, alltså, det betyder förlåt. Vadå? Sorry. Nu pratar du engelska igen. Ja, men alltså, sorry är ett engelskt ord som betyder förlåt på svenska. Du behöver inte bli arg. Ja, men jag är inte arg. Nej, men vad bra. Då fortsätter vi. Mm. Ja. Ytterligare ett anonymt vittne har iakttagit... Alltså, varför pratar vi om det anonyma vittnet? Jag vet ju att det är du, det är ju bara du och jag här innan, Amanda. Vem ska det annars vara? Är det någon creepy granne eller någonting, eller? Det är en mycket möjlig teori. Visst, om du säger det så. Jag tycker inte du tar det här på allvar. Men kom igen! Jag vill att du försvarar dig. Försvara mig? Mot vad då? Mot anklagelserna. Ja, men jag är ju skyldig. Så du erkänner? Ja. Okej. Så du säger att du har... Ja, jag är skyldig. Ja, men wow! Kul! Mm. Bra, jätte... Då är väl mötet avslutat då, kan man säga. Ja, du ska inte ens säga till mig att bättra mig eller någonting då, eller? Jo, just det. Vakter! Det är inga vakter här inne. Nej, just det. Nej, det är klart att du inte snarare vakter. Nej. Eller? Nej, det är bara du och jag här inne. Ja, det är bara du och jag. Det är bara du och jag. Eller? Amanda, sluta nu. Vad menar du? Sluta påstå att det finns vakter här inne. Men det är väl klart att det inte finns några vakter här. Ja, bra. Eller är det det? Amanda, sluta nu. Vakter!